februari och dags att börja klippa lite hibiskusar. De som står på bordet här är ifrån vårt sovrumsfönster. Jag har tappat bort ganska många namnlappar, men förhoppningsvis kommer de här blomma i år. Och då kommer jag kunna se vad det är för något. Först ut så har vi en liten tjurig dam. Den här kommer jag inte toppa för den har precis börjat växa. Och jag känner att... Jag vet inte riktigt hur jag ska göra med den. Jag tror inte jag kommer toppa den, inte idag i alla fall. Men jag ska rådfråga lite om det. Den här har avlånga och lite mönstrade blad. Men den är lite tjurig för den gillar inte att få... Den gillar inte när den får för mycket vatten på vintern och jag har försökt att bara skölja igenom den en gång och ställa tillbaka den i fönstret och sådär. Men jag har ändå lyckats få sådana här ihoptorkade blad. För den gör nämligen så, när den får för mycket vatten så torkar den ihop bladen och ser ut som om den är jättetörstig. Men... Tanken är i alla fall att idag ska jag klippa hibiskusar och om 2 till 3 veckor så ska jag börja med näring i vattnet. Men nu har den här fått torka. Så den är, krukan är lätt och inte fuktig. Bladen på hibiskusar blir också lite mjukare när de är törstiga har jag märkt. Att de blir liksom, de får en annan struktur som man kan känna på bladen för att kolla om de behöver vattnas. Men mitt tips är att ställa dem i duschen, duscha av dem, låta vattnet rinna av ordentligt och sen ställa tillbaka dem i fönstret. Så den här skönheten kommer hamna direkt i badkaret. Vet inte vad sorten heter. Och vet inte riktigt hur blomman ser ut. Men... det är sånt som vi märker längre fram. Den här har inte heller någon namnlapp. Jag vet. Jag vet. men den ska i alla fall toppas en hel del. Jag misstänker att det här är en dubbelröd, men jag är osäker. Om du inte har sett min förra video, då jag klippte hibiskusar, så eldar jag alltid på sekatören för att döda bakterier och så. Aningens mindre i alla fall. Så ska även den här ut i duschen. Det jag gör med de här är att börja ta bort löv. Så att jag lämnar ungefär 3 stycken. Det där blir lagom. Sen tar jag och klipper av bladen kanske jag ska säga istället för löv. Så. Och anledningen till att jag gör att de ser ut så här. Anledningen till att jag klipper dem så här är för att den ska få så mycket kraft som möjligt till att skapa rötter istället för att kraften ska gå till bladen. Från första. Här är nästa hibiskus. Den har också tappat bort sitt namn. Det är ett litet mönster hos mig, tror jag.
det dags för den här att hoppa ner i badkaret. Alltså, jag känner mig så liten. Den här har jag namnskylt på, den dubbel röd. Och där har jag fått ifrån min pappas flickvän. Så gammaldags dubbel röd kanske man ska säga. Så dubbel röd är den hibiskus som jag har flest utav. Också, det är också den som har blommat mest hemma hos mig. Dubbel röd och röd El Capitolio. Och så får den åka ner i badkaret den också. Eftersom jag vet att det här var en dubbel röd jag klippte av, så skriver jag en liten lapp i glaset så jag kommer ihåg det. Sen är den här den sista hibiskusen. Jag är lite osäker på hur mycket jag ska klippa den. Men den har lite grenar som har tappat alla sina blad. Sådana små grenar som ska bort. Som har börjat växa men sen tappat alla blad. Och ja, de klipper jag bort helt enkelt. Jag tror det här är en dubbel röd, men jag är osäker på det faktiskt. Men jag tappar den lite i alla fall. Men det kommer definitivt inte bli några skott av den här. Så. Då var den sista blomman ifrån första fönstret klippt. Vi har ju tre fönster. Det här var sovrumsfönstret och sen har vi vardagsrumsfönstret och köket kvar. Den där ska också ner i badkaret. Jag fick alltså två skott utav dubbel röd och sex okända skott.